Hallå och välkomna till en ny video. Och Matti, vart står vi idag? Idag är vi på Sandträsk sanatorium. Långt upp i Norrland. Ja, sjukt. Och det här sanatoriet byggdes i början av 1900-talet. Mm. Och när lades det ner då? 1963. Ja. Så det har stått öde ett bra tag då. Mm. Och det var över 30 000 inlagda här. Och ungefär hälften dog. Ja, så cirka 15 000 har dött där inne. Mm. Och det här är ju enormt stort. Det är ju på 13 000 kvadrat. Så det är en hel del att kolla igenom. Ja. Och det finns ju väldigt mycket historia, så att vi går väl in och pratar om det. Ja, följ med. Nu är ett rum högst upp i byggnaden. Mm. Här bodde ju husmor. Och det sägs att hon bestämde lite här på sanatoriet. Ja, och det är ju flera besökare faktiskt som har sett henne vandra omkring i, ja, överallt här i byggnaden. Ja, lite här och där. Mm. Så vi får se om vi ser henne i natt då. Ja, det vore ju grymt. Nu står vi i ett väldigt speciellt rum. Mm, den sista vilan kallas det här. Och här förvarade de liken. Ja. Det var ju så att det fanns ju ingen kyrkogård här i Sandträsk, så att de tog ner dem hit och la dem i kister. Ja. Så fick man gå hit och ta sista farväl. Så det här stället kan vi också hålla lite extra koll på. Ja, det här tror jag kommer ge massor faktiskt. Så vi får se. Mm. Nu står vi i källaren här vid sanatoriet. Mm. En så kallad förbränningsugn. Och här eldade de upp lungorna på patienterna. Mm. De trodde väl att det var de som var smittbäraren. Ja. Och det finns även en historia om en liten flicka som Eldades upp hela kroppen alltså. Hela kroppen. Hon var väl 7 år. 7 år, så det är väldigt tragiskt. Ja, hemskt. Hemsk historia. Alltså det här är ju en grym plats som vi kommer ha ganska bra koll på i natt. Och det är flera besökare som har känt mycket här, och till exempel Allan har ju sagt att här känner han mest. Mm. Ja, mest obehagliga rum tycker han. Nu står vi på ett väldigt speciellt ställe. Mm. Rum nummer 13, som ska vara en av de mest hemsökta rummen här på stället. Och här inne sist att en liten flicka ska spöka. Mm. Det är ju flera intagna som har haft det här rummet som har vaknat mitt i natten av att en flicka sitter på sängen och spyr. Så det är ju väldigt skumt. Mm. Hon ska väl springa runt här med, antar jag. Ja. Så det här rummet kommer att vara extra stor koll på. Ja, verkligen. Under åren som gått så har flera besökare tagit flera märkliga foton här. Ja, helt otroliga bilder faktiskt. Det är bland det bästa vi har sett. Mm. Och det är på en liten flicka bland annat. Ja, husmor troligtvis. Och andra personer, ansikten. Mm, helt galet. Så vi kan lägga in lite här. Mm.
Det som är speciellt med den här spökjakten är att vi kommer övernatta på det här stället. Ja. I två hela nätter. Det kommer bli helt sjukt. Vi har aldrig gjort, vi har aldrig varit så här länge på ett ställe. Nej. Så det finns massa av tid att upptäcka de här fenomenen. Så hoppas ni är taggade på en grym spökjakt. Ja, det kommer bli helt otroligt, tror jag. Så haka på nu. Yes, nu kör vi.